Välkomna till en helt ny video. Idag kommer jag köra straffer med ett samarbete av Chelsea. Bort med dig! Och ja, jag har glömt att säga hej och välkomna till en helt ny video. Och prenumerera och ring på ringklockan. Och glöm inte att göra en liten like! Like! Ja? Gör så här, Chelsea. Så här gör man, Chelsea. Glöm inte att lämna en liten like! Så gör man. Ja, men vem ska börja? Kom nu, Jack. Du ska stå. Okej, men jag står här. Så jag står målvakt nu! Oj. Utanför. Alltså jag kanske kommer göra en FIFA-video på Chelseas kanal. Hej, snart. Du måste fråga. Men får jag det då? Vad? Göra en FIFA-video på din kanal senare. Då kanske du får mer prenumeranter. Om jag bara gör det. Bara en. Du lovar. Men tänk bara om du får jättemånga nya likes och prenumeranter då. Ja, passa nu. Hit med bollen. Du ska stå. Nej. Jo. Men det var inte jag, det var fel. Jag sköt i krysset innan, det gjorde jag faktiskt. Eller typ. Hörrni, klar. Det här är hårt skott. Inte mjukt. Alltså ett helt varv. Det här är också ett hårt. Och detta är väldigt
Varför då? Hejdå alla YouTube! Och glöm inte att ge oss en liten like. Och nästa gång kommer min lillebror göra en FIFA-video på PlayStation 4. Ja. Och inte vilket FIFA som helst. FIFA 18! Jag gillar ju lite FIFA. Så hej då!